Adressen är Superfactor 12. Vi måste plocka in. Jag kan inte ut själv. Det måste finnas någonstans samarbete. Då är det skadat. Så tredje part som väntar. Det måste ju vara kring och Ja. Östman. Central, SVOB, French for Legion, Soldier och Fortune. Och den vägen kan de mycket väl ha fått kontakter för att sälja information. Jo, men analysen är datorn. Jag har materialet, va? Ja, den här nattexpert över hela utgiftsvägen. Titta i tabellen, givetvis. Punkt 2. Att hitta holländare om de är förenade. Skräplådan om någon vill svänga. Herregud, det är viktigt. Är det därför du åker upp igen? Eller hade du tänkt bara att slinka förbi när du ändå var där? Kommer så här, vi släpper det och sen ska vi gå. Jag är på en annan övningsområde om det som helst. Det är positivt. Det är svårare att gömma sig. Så vet ni var vi ska börja? Okej. Så lägger han på sig en mask. Hur var han? Kristoffer. Jag pratar lite. Jag har lovat min dotter att följa med henne till tandläkaren. Jag är jättesen. Hjälp mig. Kristoffer blev senast dömd för att ha kränkt stulna datorer, bil och båtdelar. Har du någonting med Oxford? Och sen så finns det där för dig. Han lämnar till fällan, öka! Det förstår jag. Det är bra. Han är trygg där han är. Det kan inte hjälpa oss.